Mina kära vänner, vi befinner oss i Luleå, Coop Arena. Här ser ni Viktor, Åka och PP bakom kameran. Vi ska spela nonstop här ikväll med Sten och Stanley. Igår var vi i Stockholm, Kista Arena, spelade på en företagsfest. Så nu har vi precis bytt om. Här kommer Björn in också i sin armékavaj. Tjena. Och snart är det 100% Barbados. Ja, och där är vi ju alla delaktiga på våra alldeles egna sätt. Även jag och Håkan. Håkan sitter ner idag utan Frölunda-tröja. Egentligen ska han ha Frölunda-tröjan när han sitter, men vi är ju i Luleå Arena, så det var dåligt med Frölunda-tröjor. Och om vi filmar sen så kanske vi kan få se när Håkan sitter och spelar syntar. Då ser jag hur det går. Jag har bränt mig. Bränt dig? Hos Ola Solarium? Nej, men innan gick så här så får jag alltid så jävla kall om händerna. Så att nu tänkte jag spå lite vatten. Det var så jävla varmt. Det är helt illröd om händerna. Veckans illansproblem. Är det nervositeten som gör att du blir... Ja, jag tror det. Askall om händerna. Men nu är jag helt varm. Nu bränns det istället. Bra gram. Om han blir nervös lätt. Ja. Ah, nu ska vi upp och spela. Bye bye.